Panda Planets första Earth Hour-uppdrag handlar om bilen. Dags att promenera, cykla och åka buss mer. Sluta köra sönder jorden. Vårt hem, planeten jorden, blir varmare och varmare. Det beror till stor del på växthusgaser som koldioxid. Människor släpper ut tonvis med gaser, bland annat genom bilar och fabriker. En tredjedel av Sveriges utsläpp kommer faktiskt från trafik, bilar, lastbilar och sånt. Vi åker alltså sjukt mycket bil. Om jorden blir för varm så kommer människor och alla andra djur få svårt att bo på den. Så nu får vi se till att fixa framtiden. Panda Planet tycker att vi borde åka mindre bil. Då måste det vara lätt att ta sig fram på andra sätt. Cykla till exempel. Och kom ihåg cykelhjälmen. Eller ta bussen. Medan du väntar på bussen eller tåget kan du ju passa på att läsa en bok eller varför inte Panda Planets VIP-tidning. Visste du att i områden där det går många bussar brukar folk använda bilen mindre? För miljön är det bättre att många åker tillsammans än att alla åker i varsin bil. Fatta hur mycket folk som får plats på ett tåg jämfört med en bil. Dessutom kan det ju vara kul att träffa nya människor. Men försök att inte somna på dem bara. Antar du uppdraget? Cykla, gå och buss eller tåg oftare. Och säg till dina föräldrar att göra samma sak. Tjata på dem som bestämmer i din stad att det borde finnas fler och säkrare cykelbanor och gå fler bussar. Säg till dem som bestämmer i Sverige att det borde vara billigare att åka tåg än att flyga.